Alltså när man såg Wolves på tv så... Det var ju så fräckt allting. Allting var ju så jäkla fräckt. De polisonger och rufsiga frisyrer och... Alltid regnade ju alltid och lerigt och dåliga planer och... Det är ju inte säkert att det var så varje gång, men det är så man minns det nu. Att det, och jag tror alla i min ålder har ju ungefär samma uppfattning, att allting var jäkligt fräckt. Och det var alltid lerigt. Ja, det är ju sen tipsäkta på 70-talet. Och Hibbit och även John Richard. Så det är kul om man träffar bägge två med dem. Sen har det liksom bara följt med. Du vill liksom Wolves gå på något vis. Det är all energi. Det är inte lika intressant att kolla någon blåvitt match eller fröna man slängde. Så är ju Mission Impossible liksom. Ja, det är något is. Jag tror det där är nog liksom nyckeln, tror jag. Ser man arena. Första gången den här resan. Vart här 3 dagar. Ja, just det. Ja. Det är ju att se laget överhuvudtaget. När han liksom får ju den där känslan att... Oj, det här är mina grabbar liksom. När jag följer lag så är det väldigt mycket... Tittar väldigt mycket på inställning och den mentala biten och sånt. Liksom, spelar de ger allt och spelar bra ändå ramlar, då kan man inte göra någonting åt det. Men lägger man bara ner halva själen på då liksom det blir misslyckande och då blir jag riktigt irriterad. Det är det som är så härligt på något sätt. Hela Sverige, alla är ju trevliga och bra. Man släpper ju loss på ett annat sätt än man gör hemma kanske. Liksom, och garanterar det. Så vi är ju på jobbet. Liksom, man måste ju skämta till det för att klara av vardagen. Men det klarar man ju redan då. Men det är ju samma sak. Lite låga skämt. Pengarna, det är ju... ont i huvudet är det enda man får. Man får inga minnen i alla fall, för det brukar ju oftast vara borta när man vaknar på morgonen. We fill up the stairs. We sing, we don't dance. And the others, they don't have a chance. Come on, Wolves, now!